Allihopa och välkomna till soliga Hallstahammar. Här är det ungefär 10 grader kallare än i Cumberland, där vi spenderar mesta tiden av vårt USA-besök. Ja. Och, men det gör ingenting. Vad skönt. För det är så skönt att komma ut här. Man behöver ingen airconditioning hemma och temperaturen är perfekt. Ja. Det är precis vad vi svenskar behöver. För att klara oss. Och nu ska vi till Hitteréskeppet som ligger här framme. Ja. Och käka lite grann. Det är, ska vi se här. Ja, det är öppet. Det här är våran favoritpizzeria i Hallstahammar. Har du med din bok? Ja, jag är med den. Annars skulle vi inte gått hit, eller hur? Det här gör jag absolut för att göra er som är kvar där borta lite avundsjuka att ni inte får äta just här. Det är en riktig pizza ut, Maria. Vad har du nu till? Som bakar i våra världens bästa pizza. Vill du presentera dig själv? Ja. Jag heter Serhat. Jag är pizzabagare från Pizzeriaskeppet i Hallstahammar. Så. Jag måste säga så här, den här mannen, han har vunnit som Sveriges bästa gourmet pizzabagare. Och han är så himla ödmjuk så att han vågar inte säga det själv, men jag gör det åt honom. Och sen så är han här. Pizzeriaskeppet, så är vi nu på väg hem till Hannas pappa, han som skjutsade oss igår, och Marita. Så ska vi träffa de små hundarna som har kommit till världen för. Som var för ungefär en månad sedan. Åh, det är lite kallt ute, det är jätteskönt faktiskt ändå. Inte för att vara taskig, men jag föredrar temperaturen i Sverige jämfört med USA. Ja, just nu. För här behöver man ingen air conditioning. Nej, det känns som air conditioning just nu ute. Ja. Så det var jätteskönt. Så bara, wow! Vad skönt. Och sen är de här också. Hej! Hej pappa! Alla ska ha den där. Nu vill alla ha den. Båda två vill ha, tror jag, den där. Nu fick komma in här. Komma in snart. Ja. Hej. Nu kommer mamma. Ja, ni kommer. Sina valpar. Så gulliga. Ja, så söta. Åh, så söta. Hej. Vad är gullig? Åh, så söta. Blacky, hej! Hej! Hej, Nils! Hej! Åh, så gulliga. Hej! Brownie, brownie! Nu är det olika. Så söta. Hej. Så söta.
Är de helt underbart söta? Nå, valpar, de är så fina. Småsöt, Blackie. Oh. Beauty. Hej, Beauty. Hej. Åh, söta. Gud, så söta. Busa ni nu va? Ni busikar? Gosikar? Ni tuffa! Så söta! Brownie, han ligger där och luktar på blommorna tycker jag säga. Ja, så söt. Nej men vad gör ni? Jag filmar, de är så roliga, de biter varandra nu och... Oj, de håller på och busar nu riktigt. När jag filmar dem. Jag gör det, de busar nu, jättegulliga. Oj, au, det där är ont. Va? Biter du öronen på din kompis? Maria! Amerika! På Ica Maxi i Västerås. Just det, höll på att glömma. Jag måste säga grattis i förskott. Du fyller år imorgon. Den här videon publiceras. Så att egentligen så är det ju grattis på en gång. Fast jag säger det här förtid. Ett dygn innan så att det blir grattis i förskott. På dagen.